Du kan lämna in en uppgift åt en av dina studenter. Men innan jag visar hur det går till vill jag vara tydlig med att detta inte är någonting som vi uppmanar dig att göra. Tvärtom faktiskt. Vi får mer rättssäkra examinationer om alla studenter lämnar in själva. Då syns det automatiskt i uppgiften exakt när den är inkommen. Om en student misslyckas med tekniken vid en inlämning så kan du som bedömande lärare alltid hänvisa till omexamination. Men vi vet att det kan förekomma speciella omständigheter. Så nu ska jag visa hur det går till om jag har tagit emot ett arbete via e-post och vill lägga in det på Canva så att det kan bedömas med de övriga. Och hela tricket i det här är att jag inte ska gå via uppgiften utan jag går via omdömen. Det var Emma som har fått klartecken från mig att skicka in sitt arbete via e-post direkt till mig. Och jag har redan tagit emot och laddat ner det till min dator. Och nu går jag till Emmas tomma ruta här och klickar i Emmas ruta. Och sen klickar jag på den lilla pilen för att öppna sidomenyn för Emma. Och här har jag funktionen skicka in för student. Jag klickar på den. Och sen kan jag antingen klicka för att leta upp filen på min dator. Eller helt enkelt dra in den om jag har den på skrivbordet. Och när den är uppladdad så klickar jag på skicka-knappen. I det här fallet var det så att inlämningstiden gick ut i fredags. Men detta kommer att fungera ändå för när jag lämnar in som lärare så går jag förbi inlämningstiderna. Det kan ändå vara lämpligt att göra en notering ifall det skulle bli tveksamheter kring detta senare. Och då skriver jag den noteringen i kommentarsrutan. Och när jag har skrivit den så klickar jag på spara-knappen. I och med att jag laddade upp den idag så kommer den att flaggas som för sent inlämnad. Det kan jag undvika genom att bocka i för inga här under status. Så kommer den inte att stå som för sent uppladdad. Och sen tycker jag det är rätt så klokt att också gå till SpeedGrader och kontrollera så att allting ser rätt ut. Och det kan jag också helt smart göra här via sidomenyn. Om jag klickar på SpeedGrader här i sidomenyn så kommer jag direkt in i SpeedGrader för den här uppgiften och den här studenten. Och här ser jag ju då att det står att den inlämnades 24 april av mig. Och den kommentar jag skrev finns med här nere. Just den här uppgiften har en koppling till original och det är inte helt säkert att det kommer att fungera. I det här fallet så ser det ut som den väntar på ett resultat så jag låter den vara just nu. Men jag tänker att om någon timme så ska jag kontrollera det här igen. Och har det inte hänt någonting med original då så tar jag och klickar på knappen för att skicka igen till original. Så ska jag säkert få en analys på den också.